Hallå gott folk och välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte vi fortsätta där vi slutade sist. Yes. Åh nej! Uff, tryck, inte ska du börja med att dö eller? Ja. I förra avsnittet så dog vi ju med de här, och vad heter borren. Det? Vad sa du? De där borrarna. Borrarna, ja precis. Så idag tänkte vi fortsätta med det. Ska vi fortsätta med det? Ja. Vart var det vi gick ner? Okej. Okay. Precis. Hoppa ner, hoppa ner, hoppa, hoppa, hoppa ner. Så har vi några snubbar här borta. Nej! Jag trodde jag hoppade ner. Får man välja svårighetsnivå när man kör sånt här? Jag vet faktiskt inte. Mm. Det är ju bara beta så att... Exakt. Riktiga spelare kanske man får det. Fast det står ju att vi får legendary loot. Mm. Så jag tänker att riktiga spelare kanske man får välja svårighetsgrad och så får du looten efter hur svårt du har spelat. Ja, precis. Lite som WoW, tror jag att det är. Oj, jag kommer dö av den här borren igen alltså. Nej, du det inte. Det är riktigt svårt där. Nu kommer borren. Nej, inte vid mitt huvud. Ah! Ja, jag gillar hur jag duckar redan när de kommer. Ja. Alltså jag försöker bara rusha, jag vet inte. Åh, oh, det är så nära. Det är säkert. Nu kommer den. Ja. Och kom igen. Upp. Jag tror jag klarar mig. Eller? Nej, det kommer en sväng till. Nu då. Var ska man här då? Klarar jag mig? Jag tror jag klarar mig. Fiender det. Jag klarar mig. Du kommer förbi då. Japp. Då springer jag här så får jag hoppas att jag inte dör. Jag vet inte om jag kan hjälpa dig på något sätt eller? Nej. Vi kommer nu vet du. Hallå? Oj, jag flög in i väggen. Har någon av våra kära tittare spelat det här spelet någonting? Skriv vad ni tycker om det i kommentarerna om ni har testat det. Det vore kul att eller om ni har lite. Spelat ettan kanske. Mm. För jag tror de är ganska lika. Okej, okay, ja. Jag skulle tro det. Mm. Jag vet det faktiskt inte. Nu ska vi se, nu kommer vi till sista bossen här, tror jag. Okej. Okay. Då, jävla boss. Mycket liv de hade. Det är en stor snubbe som kommer i mitten. Ja, där kommer han. Ja, det är sista bossen alltså. Yes. Shit. Men det kommer ta jättelång tid ändå, för att han har så mycket HP. Ja, jag ser det. Det händer inte ett skit alltså. Ska jag poppa ulti på han? Kommer man över? Vänta lite. Just nu hoppar man ju runt lite hur som helst. Åh, oh, shit. Just nära, så att... Jag har inga skott kvar på den där. Var tog jag vägen? Mitt framför mig. Oj, nu droppar jag HP här. Det gör du. Han har ju så många små kompisar som... Är det värt att döda dem eller? Ja, gud. Okay. Nej, han puttar ner mig. Schysst. Kan du reviva mig, tror du? Det ska jag försöka göra. Nu reviva. Åh! Han sköt det precis samtidigt. Immun och grej. Jag tog jag vägen nu då? Det är nu golvet försvinner. Okej. Okay. Så var beredd att spacea precis innan. Så att du inte tappar aldrig någon. Ja, men du... Jaha, du tänkte så. Jag trodde att du skulle komma... Ja. Det var kompis stod, tror jag. Nej, det lät bara sånt. Jag droppade allt mitt HP. Men ja, jag trodde att vet du, golvet skulle respawna in igen. Där uppe liksom. Wow! Men det var inte så fallet. Aj, vad händer? Ja, hälften av tiden vet jag inte ens vad som händer. Så att... Nej, jag dog. Vad dog jag? Shit. Alla dog. Nej, skojar du med mig? Vad är det för förbannelse? Jag vet inte vad jag dog av. Bossen? Ja, men vad la han ut? Det var en jävla röd grej. Jag vet inte hur man dodgar den faktiskt. Nej. Nudda inte marken helt enkelt. Det var som någon eld eller lava typ.
jag har faktiskt ingen koll. Nej. Hur kan vi vara level 20? Ja. Då borde man inte börja på level 1 liksom. Nu kommer man tippa sig dit, ja. Och sen dit. Jag har en massa kompisar som flyger runt det. Är det lönt att skjuta i huvudet, eller? Jag tror det. Det är så, så. Och det smäller överallt. Man vet inte ens vad som händer, liksom. Ah! Okej, nu flyger jag ut igen. Alltså, va? Snubben älskar att putta ut mig. Får nog inte stå så nära kanten, då. Jag önskar hjälpa dig. Nej, det är att jag hoppar precis när han kommer. Okej. Okay. Så puttar han mig. Hans kompisar gör ju också jätteont. Ja. Jag försöker nästan fokusera på dem nu. Mm. Ja, så där igen. Jag går för nära honom, tror jag. Vart är du nu? Jag är här. Ja, du var där. Okay. Fly away. Du. Nu är jag dåligt med skott på den här också. Jäklar. Immun, då är det inte värt att skjuta. Eller? Nej. Ska se, vi håller oss tillsammans här så att man kan lägga ner en sån här sköld. Jag fick inte... Jag ultar på honom här uppe. Aj, jag kommer dö. Aj. Alltså, vad är det här? Dog ni? Ja. Man får inte stå där nere. Aha. Jag tror inte det. Jag hoppade, när det där hände, då hoppade jag upp på ultan och då tog jag ingen skada typ. Jag revivade med jättemycket folk på mig. Aj, vad mycket skit det är. Nu jävlar är jag högt upp i luften, jag kommer dö. Jag träffar, jag klarar det, jag är så jävla grym alltså. Lever ni eller vad är det? Jag fattar ingenting vad som händer just nu. Jag är i panik. Jag försvinner golvet igen. Sista fasen här då. Okej, okay. Nice. Är det något man måste tänka på här då? Ja, det är väl samma visa igen bara. Yes. Du har inte din ulti va? Nej, jag drog den på förra gången. Yes. Den där är lite läskig. Jesus. Åh, det är helt vitt. Jag ser ingenting. He has big guns. Yes. Ja, vi har fått ner mer än en halva i alla fall. Nice. Jag försöker döda hans kompisar med honom sen. Så vill du skjuta på honom. Okej. Jag har inte så jättemycket liv. Halva. Jag har nästan ingen skott. HP-grej snart. Inga skott på något HP nu. Jag bara sniper kvar. Ja, då är ju ganska illa tunga att byta då. Jag står och skjuter med snipen bara. Vänta, nu fick jag skott, tror jag. Där är ni. Jag sätter den bara i mitten här, för jag kan inte hålla koll på er. Yes. Jag får upp en pistol med 25 skott, eller? Nej, tydligen inte. Hur många med just nu? Kan vi döda han, eller? Jag kommer inte dö nu. Alltså, det är så nära. Han har inget liv, bara mata han. Go! Nu har inte jag någon skott kvar på den igen. Så nära! Kom igen då! Jag har inga skott! Nice! Han är död! Nu... Se till att inte dö nu bara. Ja, precis. Där ja, så får vi vår loot här, vet du. Jesus. Jag fick ett vapen. Jag fick en hunter cloak och ett vapen. Nu ska vi se, jag fick en ring som inte gör någonting. Jag fick en massa skott och grejer. Nice. Konstigt. Det var när som var ny, va? Så kolla på det här vapnet. Oh! Hur vet man vilket som var, vilket man fick då? Jag vet inte. Det där pistolen jag fick, den. Better Devils, jag hade den redan. Men jag fick en cloak någonstans, tror jag. Vad fan är cloaken? Där. 200 defense. This armor may not be as thick as rhinohide, but it does smell better. Okay, that's something. Okay, den ska lukta bättre.
Jag fick inte ett skit, kan jag säga det. Nej. Två items brukar man få. Ja, jag fick två items, men det var ju redan lika bra som de jag hade, typ. Ja, alltså... Vad händer nu? Kommer vi ut ur? Det är det. Purchase. Vi ska inte köpa det ännu. Om tittarna tycker om det här, då har vi köpat det. Okej. Okay. Hur ser det ut på tiden? Hinner vi med något mer? Eller? Ja, vi kan testa en snabb PvP kanske. Yes, hoppa in i någon quick play sådär. Så. Open direct. Direct. Den är place quick play, yes. Ska försöka ha rätt vapen innan vi bara rinner någonting här. Ja, hittills, det här spelet är ganska häftigt faktiskt. Ja, så... Nu kommer jag inte basera allting på en liten PvE-grej, men... Om det där bara är PvE i hela spelet så kommer jag ändå resten på att göra om det igen, liksom. Alltså, det är vad jag har hört, så det är problemet med första listan är att det är typ det där man gör hela tiden. Okej. Okay. Mm. Och det enda som egentligen blir svårare det är att bossarna får mer HP. Alltså... Så det är ju otroligt repetitive. Men typ som den här vi körde nu, om vi skulle köra upp igen, ska vi köra samma igen då? Då blir det samma, men det är ju för att det är beta. Ja, jo, det är klart. För typ PvP, alltså... jag gillar ju PvP bättre oftast, men... Ja. Jag kollade på lite stream om det här spelet, och då han körde ju PvP. Mm. Det verkar ju som att man skulle typ ta över så points. Lite som Overwatch, kanske. Mm. Nu ska vi se, nu hamnar vi med två en... okej. Tre stycken som jag. Vad heter det? Det är Hunters och jag som spelar Warlock. Det. Yes. Fint det. Jaha, det är så här. Okej. Okay. Vart är du? Jag vill gå med dig. Där. Men varför får jag börja med ingen ammo? Det är ju dumt. Det är inte så schysst. Det är ju jättekonstigt. Jag fick massa ammo efter vi körde sist. Alltså i raiden. Ja. Tar ni över den där nu eller? Vad händer? Ja, vi två står här. Ja, de tar över vår spawn. Jag går tillbaka. Jag följer efter dig här så. Fiende! Står vi på samma plats. Alltså, vi kommer ju bli så ägda. De här har säkert spelat mycket PvP. Döda han! Han hade ett HP. Nice. Jag tror jag fick han. Yes. Rätt en rolig sak. Vadå? Jag dog. Jag med. Jag springer till A, tror jag. Eller, nej, vi tar ju sen nu. Yes, jag vill se. Måste man klicka på någonting för att ta över, eller är det rätt att stå här? Ja, jag bara stod på den. Yes. Ska vi gå till B igen? Åh, fiende! Han skjuter på mig. Han dog. Det är en till här. Vart tog du vägen? Du bara försvinner. Jag dog. Jaha. Dog du så snabbt? Ja. Fan, det är bara fiender jag ser typ. Aj. Dö! Jag möter bara fiender hela tiden. Vi måste gå tillsammans. Jag var ju på väg till dig också. Nej, fan. Jag går till trev igen. Det är, åh, jäklar, det är tre pers där. Ja, det är många. Ska vi försöka ta över den, eller? En dog. Kommer du? En är jättelåg. En till död, tror jag. Eller, jag vet inte. Död är han, jag vet inte. Ja, du fick en kille i alla fall. Nice! Jag tror du då, två pers. Jag får den här också. Zone B capture. You have advantage. Capturing the point. You captured zone C. Nice. That's a power play. Nice. Now hold them. Ska du slänga det mer? Ja, den här pistolen är grymt OP. Zone B locked. Jag tror jag fick en. Det är mer folk här, men... Han är lite låg... Nice. Va? Ja, han var där uppe. Döda han! Ja, men gud. Gud! Döda han dig. Grabben bara stod och slog mig med kniven. No. Jag blir lite ledsen faktiskt. Hur ser man vilka vi har egentligen? Åh... Se, jag hålls på att tas nu. Jag går dit. Yes. Kan jag träffa, tack. Åh, jävlar. Only 5 minutes left. I live here now, fick en achievement som heter. Ja, jag med. Ska vi gå till B eller A eller?
Jag dör. Nej, jag vet inte. Det känns som vi är sällan i gruppen när vi bara svingar runt som yra höns. Åh, wow, wow. We has to go together like a team, I think. Jaha. Vänta, jag tror jag fattar nu. Du tror att du fattar. Supervapnet har inget skott för att man måste plocka upp skotten. Okej. Okay. Det är de som är på väggarna. Yes. Men gud, står grabben och skjuter på mig. Vad har han på? Ja, vad fan skjuter han på dig för? Säg till då. Ja, jag menar det. Alltså, man dör konstant i det här. Ja. Det kan ju vara för att vi inte är så bra heller. Ja. Men det känns som att det räcker ett skott så är man död sen. Supercharge! Nu tog de den här pointen här. Han dog. Jag tog A, jag vet inte. Jag är på C. Men gud. Hur många points finns det? En A, B, C. Finns det någon mer? En A, B, C. A, B, C, ja. Okej. Okay. Det är lite ganska liten karta då. Mm. Faktiskt. Ja. Och så behöver jag ladda om. Inte bästa tiden. Du. Oj, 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 du går ju helt crazy. Jag är helt crazy banan, så jag vet inte vad jag gjorde, men det ja, kändes bra. Alltså min sån här healing pool är jättedålig i PvP, mycket. Okej. Okay. Så att du måste stå på liksom poolen för att få HP. Jo. Men då får ju de liksom stå och sikta på dig när du bara står still. Så att... Ja, ja. Sluta hoppa, jag vill träffa. Va? Okej, okay, nice. Vart är han? Ja, han springer till bakom dig. Ja, men gud! Har fler det verkar stycken. Som den här klassen är jävligt stark. Åh, jävlar, det är tre pers. Det är fyra. Det är fyra, med fyra man spelar med. Ja. Mm, ja. Men gud. Nej, han ulti. Jag försöker döda han. Nej. Han one shot dig med den staven. Alltså. Ja, det går typ inte undvika. Alltså kommer han! Shit. Jag hör skott vi ser, men vi springer aj, aj. Fick den, nice. Gud vad folk hoppar i den spelet. Ja, jag tror det är bra att göra så, och dodgea grej. Vad heter det, undrar om vi är de som var en zone eller två zones? Vi är ju blåa. Okay. Powerplay, det kommer kille! Mac, tillbaka! Tog han. Gud, han tog mig i blinken. Jag ser inte det vart. Smiley på väg till C. Här, de är på... Hej! Skjut mig redan. Det är två stycken här på... En där uppe också. Han, nice. Han dog med ultin. Vad dum. Det är en till där uppe. Ja, okej. Mitt spel bara... crashar tror jag. Asså? Gud, vad synd. Det är en minut kvar. Nej, så kommer den i sig. Fan vad dåligt aim. Kom igen! Nej, mitt spel crash. Han dog. Nice. Åh, så kommer två pers mot mig. Varför går alla hit för? Sluta attackera mig. Det är 50 sekunder kvar, så jag tror inte du hinner in igen, va? Jag får se. Jag tycker på play, men... Play left. Ja. Okay. Jag vill bara tacka om jag kunde joina nu ändå. Ja, jag tvivlar på det. Får se om vi hinner vinna nu när du leftar. Kom igen, capture. Undrar om det går snabbare om man är flera på en point. Och så kommer de här jäklar. För dö- alltså ibland gör jag jätteont och ibland gör jag ingen skada alls. Det är typ som att de har en sköld på sig. Alla har ju armor. Mm. Undrar om det är värt att ta en point och bara hålla den istället för att springa runt. Alltså, ja, kan vara. Nu gick de om oss, de har alla tre points. Fan också, tre sekunder kvar. Vilken skit. Så var det ska gå då. Vänta bara. Tiden gick ju, ja nu gick det. Fan också, 83-82 fick de.
Bara för att jag lämnar. Jo, alltid ditt fel. Alltid ditt fel. Ja. Vi tackar så mycket för det där då. Nu får räcka då. Ja. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Vill ni se mer av det här spelet får ni jättegärna kommentera det. Och så får ni jättegärna prenumerera och trycka på gilla-knappen. Får de kommentera fort då? För att det här kommer vara borta på torsdag, tror jag. Ja, precis. Men riktigt spel kommer väl upp sen så att man kanske kan köpa det då om publiken alltså, gillar det. Alltså, man är ju smått sugen faktiskt. Ja, man är det. Hej då, gott folk! Hej då!